Snälla. Snälla, gör det inte. Du har svikit vårt brödraskap. Du har svikit mig. Du förtjänar inte att leva. Du visste ju det skulle gå så här. Du har burit vår väst och åkt med oss. Du har varit som en broder. Istället ett jävla snutsvin. Fan, Johnny, du är ingen mördare. Tänk efter för helvete. Du får livstid för det här ju. Tänk på Charlotte, din dotter. Vad fan ska hända med dem? Det enda jag kan tänka på är att du har svikit mig.